Är den nog glad? Det var en jävla svettig promenad. Ja. Är den nog nöjd? Ja, bara lite. Tjena hjälten. Grattis. Fan, tack. Tack, tack, tack. Ja, det är, hon är den egentliga upptäckaren. Alltså? Det är hon som stötte den. Nej. Ja. Fan, ja, det kan behövas i de där markerna. Ja, men det är ju... Den här ön suger ju. På, liksom, ja, det är ju svårare. Det ser ut som landsort, fast mycket värre. Mm, ja. Bara sly liksom. Så men ni har gjort ett otroligt jobb alltså. Fint alltså. Vad sa du? I söder är det fint, men det är ändå jävligt svårjobbat. Det är liksom... Jag säger att det är typ som södra Lunden och sen kusten är som Lundspetsen. Ja, södra mellersta Lunden ska jag säga. Ja, men hela Lunden och sen... Bra jobbat. Tack så mycket. Det har varit lite jobbigt. Lite blöt. Ja, det får man vara. Udden, någonting kan står där, jag vet inte hur den heter. Mm. Men mera heter den ju Arons udde. Ja, sen är det här var stenskvättan. Ja. På gaddbåden. Vad sa du på? Gaddbåden, här uppe på stenskvättan. Och vad var då skärt för? Mitt på. På längs vägen? Ja. Vad sa du? Jo, det ska jag med. Jag ska bara... Tack igen, nu diskar vi inte här. Nu springer vi till båten. Ja, jaha, ni kommer hit, dricker upp vår sprit, äter vår kladdkaka och så diskar ni. Nej. Du är jäklig, men du vet när det är. Ja, just det. Det är det här hjältarna bor. Ja, klart det.